klubb. Därefter har vi prisutdelning och efter det har vi då avdelning B. Varsågod Rill. Jag visslar. Inte arg ut. Ja, mest besviken kanske på själv. Jag förstår jag att han blir... Börjar få den här? Han ligger sexa som gick ju ner nu så nu får vi se om det här slår. Ja, hon är ju... Ja. Så då... En typisk i så fall. Ja. Ja, men det är typ som sista liksom. Hallå! Det är fina kort då. Absolut. Jag lägger upp en Facebook som var lite. Ja, absolut. Jag har en riktigt bra. Shane! En prins måste nog bli placerad med, tror jag. Jo, ja. Till fel 49-30.